tänkte jag så här snacka med er om en grej. Hopp. Jag ser helt retarded ut. Ja. La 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 la. Ja, då syns det att jag tar schamp i håret, eller ja, det gör det. Alltså det här är det mest pinsammaste man kan typ vara med om. Nej, det kan inte vara, men när man typ bara sprayar sig själv så här bara tss. Och sen så bara oj. Oj. Det är vitt. Som att det gått så här typ en hel dag. Man bara oj, hej gråhåren. Är jag glad? Ja, jag är alltid glad. Jag är typ alltid glad, ärligt talat. Och är jag inte glad, då är jag glad ändå. Alltså det finns alltid en sida av mig som alltid blir glad. För jag är en ganska glad människa, tror jag. Hur fan ska jag komma in på det här? Men jag är glad. Och så är det sol ute nu också, så blir jag ännu gladare. Hej på er! Visst var det länge sedan jag gjorde en video nu. Alltså det var så länge sedan jag satt framför kameran, så jag kände mig typ så här obekväm. Nej då, det gör jag inte. Jag känner mig aldrig obekväm framför kameran, för det är så jäkla kul att sitta här, det är så roligt. Men varför inte jag har varit uppdaterad här är för att jag liksom inte haft tid egentligen. Egentligen har jag haft tid, men jag har ändå inte haft tid för att det har varit så mycket annat som har varit just nu. Och det kommer jag även gå in på i den här videon. Men jag har fått väldigt mycket frågor om vad jag gör nu. Jag tog studenten i somras. Vad gör jag i mitt liv nu? Hur ser mitt liv ut? Har jag något liv? Och jag kan svara med korta ord. Nej, jag har inget liv. Alltså vad gör jag på dagarna? Tränar, jobbar ibland, sover länge. Ja, så ser mina dagar ut. Visst låter det ärligt talat väldigt deprimerande, för att det är verkligen så det är. Jag vaknar, jag åker iväg och tränar kanske lite senare. Ja, går och lägger mig typ. Jag kan inte träffa mina kompisar, för de pluggar eller jobbar. Eller de flesta pluggar liksom. Så att, helvete. Så att jag har liksom inte så mycket att göra. Det finns liksom ingenting att göra då. Det är väl därför det är så bra att jag liksom tränar då istället. Och som några kanske vet så jobbar jag på restaurang Freden. Det är en restaurang som är ganska gammelmodig typ så här, men den är väldigt mysig och liksom så här, jag trivs väldigt bra att jobba där, för det är väldigt sköna människor och alltså det är väldigt så här, alltså jag trivs verkligen, och det är det som är så skönt. Och jag jobbar typ halvtid. Jag jobbar varannan vecka onsdag torsdag, och så jobbar jag varje fredag lördag, så att det blir nästan lite mer än halvtid. Men eftersom jag är 19 så tjänar jag så sjukt dåligt, och inom restaurangbranschen så är lönen alltså kass. Jag kan till och med se vad jag tjänar. Jag vet inte om jag får det, men det gör jag ändå. Jag tjänar 95 kronor timmen för att jag är 19. När jag fyller 20 så då får jag 114 kronor timmen, vilket är väldigt stor skillnad, så jag längtar bara att bli 20. Så att jag försöker väl, egentligen borde jag söka massa annat jobb, men jag pallar inte, för jag orkar inte, jag är så sjukt lat, jag är så fruktansvärt lat, jag pallar inte. Så att det är väl det jag borde göra på dagarna, typ söka massa jobb, komma på vad jag vill plugga till. Och idag ska jag faktiskt till en syokonsulent och typ snacka om idrottsvetenskapsprogrammet. Tror det verkar, alltså det verkar ganska kul, tror jag, jag vet inte, jag har ingen aning, men det känns ändå typ bra. Om jag skulle typ plugga det. Jag är lite inne på så här typ hälsa, wellness hållet liksom. Åt det hållet kanske lite massage, hudterapeut. Och sen när jag var liten ville jag bli barnmorska. Men det har jag liksom typ lagt på is nu. För jag är så fruktansvärt blodrädd och sårrädd. Alltså bara man tänker typ på ett, om man tar ett papper liksom, så man skär sig i fingret och så blir det så delat. Man kan typ så dra isär skinn, så här delat. Ah! Usch, det är så äckligt! Oh my god! Nej, så det ska vi inte prata om nu. Men är inte jag väldigt blek? Fruktansvärt blek. Alltså det är ju väldigt bra om jag kommer på vad det är jag vill göra. Det är därför jag inte riktigt känner heller att jag har så panik. Eller jag har egentligen panik över att jag inte går och pluggar, för att alla mina kompisar, alltså närmaste kompisar, pluggar. Och jag känner så här, bara vad fan gör jag? Ingenting. Jag bara låter åren gå. Och som till exempel Lotta då, hon går ju typ någon så här ingenjörsgrismås, och då ska hon plugga i 5 år. Och vi säger att om jag börjar plugga om 2 år, då har hon ändå gjort 2 år och har bara 3 år kvar. Och där känner jag så här lite panik över, bara fan, jag vill inte vara sist liksom. Men det kommer jag säkert bli. Eller det kommer jag bli. Men vad fasen. Och jag vill inte skaffa barn när jag typ är 30. Min mamma skaffade mig när hon var 35. Och det tycker jag är lite sent. Jag vill typ vara en ung mamma. Så att när jag är 50 så är mina barn ganska gamla liksom. Eller äldre än vad jag. För min mamma är typ 54. Och jag är liksom 19, så att hon är ganska gammal. Så att om vi säger att jag hade varit 25 och hon är 50, det är lite bättre tycker jag personligen. Så jag vill vara en ung mamma, och det vet jag väldigt många också vill vara. Men jag kan inte vara mamma om inte jag har ett bra jobb och liksom har all den där biten klar. För jag vill ha ett fast jobb, jag vill ha bra med pengar, och jag vill allt sånt där. Och så vill jag ha en bra pojkvän såklart. Och ja, och apropå pojkvän, punkt, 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 punkt.
Jag hade tänkt att inte gå ut med det här i någon video, men jag känner att jag måste ändå göra det, för att det kommer bli så himla mycket frågor om jag inte säger någonting om det här. Och det är ju den ena anledningen till att det inte blivit så mycket videos på sista tiden, det är att jag och Filip har gjort slut. Jag vet inte om han ville att jag skulle, jag tror inte han ville att jag skulle se det i den här videon, men jag känner så här att jag, nu gör jag det här för min egen skull, och jag säger till er för att jag vill att ni ska veta det. Vi gjorde slut för en anledning att liksom, det funkade inte. Ni vet att vi var bästa vänner innan, och alltså vi hade det så sjukt bra då, och sen så blev vi tillsammans och vi har haft det jättebra den här tiden. Men vi har bråkat så sjukt mycket på sista tiden. Det är bara små tjafs hela tiden. Visst, alla förhållanden har små gnabb, men inte varenda gång man ses, och inte att det blir så här, bara man tänker på det så orkar man liksom inte. Det blir bara musten går ur en. Och det har varit ganska jobbigt, för Filip har ändå varit min bästa vän under en väldigt lång tid, och jag vill inte förlora honom, och på ett sätt så har jag ju ändå förlorat honom, men jag tror att vi kommer klara det här, och vi kommer vara vänner till slut. Jag hoppas det, jag vill verkligen, för jag vill inte förlora honom som sagt. Och ja, men jag känner att ändå att jag är så ung. Jag hade ju ett förhållande innan Filip, typ 3 år. Och sen så var jag singel ett tag, och så blev jag tillsammans med Filip. Så jag känner att jag inte varit singel. Jag har inte kunnat finna mig själv, om jag säger så. Jag till exempel har en dröm att flytta till Stockholm, och det kommer jag komma in på också. Och liksom göra massa saker. Men hade jag varit i ett förhållande så kan jag inte göra sådana saker. Så det är egentligen bättre att vara singel. Alltså bättre och bättre. Men ett tag som man lär känna sig själv. Och känna vad jag gör bra. Och liksom vad. Alltså klara mig själv på ett sätt. Man blir ganska beroende av den som man är tillsammans med. Och sen kan jag bara säga att om ni vill att jag ska göra typ en så här, göra slutvideo. Nej men alltså. Hur man kommer över sin pojkvän lätt, en sån video. Nu har inte jag kommit över Filip lätt, för det kommer jag aldrig göra. Men att det ska kunna kännas bättre. Så gilla den här videon, för då kan jag göra en sån video. För jag har ändå varit i 2 förhållanden nu. Som man liksom, man lär sig. Helvete, kameran dör! Och det laddar fan då. Laddar den, wow! Jo, men vart var jag? Jo, men som sagt, om ni vill att jag ska typ göra en video hur man kommer över sin pojkvän lite, alltså att man ändå typ kan så här, för att försöka inte tänka på det. För när man blir dumpad av sin pojkvän liksom, eller man gör slut, spelar ingen roll om man dumpar eller bara gör slut, så mår man ju ganska dåligt. Man mår jävligt dåligt. Och jag kan ändå, nu vet jag saker man kan göra för att må lite bättre. Och vill ni som sagt att jag ska göra en sån video, så gilla det här klippet, så ska jag försöka fixa det åt er. Så det inte ni behöver må dåligt över det också, för då kan jag hjälpa er med det lite grann kanske. Men i alla fall, och det jag ska säga apropå Stockholm också, det är att jag och Skicka och Agge, alltså de har varit med i en lights-video här för länge sedan, så jag kan länka den här nere så ser ni vilka de är om ni undrar. Och vi ska flytta till Stockholm kanske. Det är, alltså alla vi tre är jävligt oklara, så att man vet aldrig när det är någonting klart liksom. Men det som är tänkt, det är att vi ska flytta till Stockholm, och vi ska typ vara där, typ vi kommer dit i mars kanske, det är ett halvår. Jag ska typ vara där max ett halvår liksom. Jag pallar inte vara borta så länge från Karlstad. Alltså grejen är att jag vill bara komma härifrån, ärligt talat. Jag vill kunna lära känna mig själv, bevisa för mig själv att jag klarar mig själv, och inte är så jävla mammaberoende. För att jag är jävligt mammaberoende, och hon grejen är att jag stör mig så mycket på mamma just nu. Jag har typ kommit upp i trots åldern. Allting jag gör är liksom så här, jag typ blir så irriterad. Allting hon gör, jag blir så irriterad på allting. Jag bara så här, vill vara ensam. Jag bara, bort härifrån. Alltså jag vill bara vara själv. Jag är verkligen så här i trots åldern. Jag tror aldrig jag har haft en sån ålder. Men nu är jag verkligen i den, och det är liksom, det är jävligt jobbigt. Jag är 19 år och är i trots åldern. Det kanske är normalt, jag vet inte. Men jag känner bara så här att jag stör mig på allting. Jag bara vill vara ensam, jag vill ha egen lägenhet och bara komma härifrån. Jag vill liksom utvidga KD. Jag vill inte bara bo kvar här i Karlstad. Alltså Karlstad är den bästa stan som finns i hela världen. Men jag är ändå lite trött nu. Jag vill liksom så här se vad som finns utanför gränsen Karlstad. Typ. Alltså jag känner så här, jag är en sån himla oklar människa. Så jag typ så här går från alla steppen liksom så här. Det blir helt fel. Men jag har sagt nu vad jag vill göra med mitt liv. Har jag sagt det förresten? Vad vill jag med livet? Det vet jag inte. Jag vet inte vad jag vill. Och det är lite problem. Jag känner att jag är bara 19. Men jag känner mig jättegammal, jag har typ panik, jag är 19 år och vet inte vad jag vill med livet. Alltså, det finns väl de som är typ 25 och inte vet vad de vill med livet liksom. Men jag vill verkligen veta vad jag vill, för jag är en sån typ av kontrollbehov, att jag vill veta vad som händer dagen efter. Men det kan jag verkligen inte veta längre. Åh, vill jag? Ärligt talat, här försöker jag visa mig stark, och jag är inte stark, för att jag vet ju inte vad jag vill. Jag vet inte vad jag vill.
Men så att det här var min typ, vad blir det då? Det är lite så här uppdatering av mitt liv kan man säga. Liten smått uppdatering, ja. Det var en ganska bra för kort, eller för resonemening. Summering av denna videon. Så att ni får ha det så bra också. Som sagt, gilla om jag ska göra så här typ komma över din pojkvän, flickvän video liksom. Så kan jag göra det till dig, er, dig. Ja, ja. Så att ja, så att ni får ha det så bra och så ses vi i nästa video. Hej då.